Welcome back, everybody. Today I'm going to be looking at When the War Comes, Episode 1. This is a series that has been really highly requested. I couldn't even guess how many times this has been recommended to me. It's something that I wanted to start a while back, but I was in the middle of a series and didn't want to start it. And I was really going to wait until I got done with Whiskey on the Rocks and the Fighter Pilot series before I started it, but I thought since I'm kind of just throwing episodes in here and there of each series, that I would go ahead and throw this one in there too. So When the War Comes, tomorrow I will finish Whiskey on the Rocks. In fact, I'm going to start recording it in like 10 minutes. So that will be done tomorrow, and then I'll just be bouncing back and forth between this and the Fighter Pilot series. Those will be the only two things I have going specifically. So When the War Comes, Episode 1. Remember, before we start, if you like the channel, want to support what we're doing over here, you can like, comment, subscribe. You could join the Discord. I'll put the link in the description box down below. With all that being said, let's get into it. The Uncertain Future. Det här är berättelsen om en tänkbar framtida konflikt. Och hur ett väpnat angrepp kan komma att drabba dig och oss som bor i Sverige. För vad händer när kriget kommer? Ingen kan förutse framtiden, men man försöker hela tiden. Försöker för att kunna förbereda och planera sin verksamhet över långa tidsspann. Ibland så långa som över flera decennier. Och det är de framtidsscenarierna den här serien kommer att handla om. Ja, vad står det i framtidsscenarierna? Vilka hot och utmaningar kommer Sverige, Försvarsmakten, samhället, du och jag ställas inför? Att förutse framtiden är inte lätt. Och det märks kanske tydligast i populärkulturen. Världen gick inte... That's kind of an interesting thing about countries who aren't incredibly involved in other regions. So countries that aren't fighting in a region that is far outside of their own borders. The idea or prospect of war is much more all-encompassing, I feel like. Because the idea isn't this is, a future war might happen in some far-off region where you watch it on TV or something like that. It would happen here or right around here. It would be in the region, and it would affect and have an impact on everybody that's around. That's an interesting kind of different perspective from some other conflicts or countries or whatever. Inte under 1997 som den gör i Terminator 2. Och vi kommer antagligen inte klä oss som i filmerna om Mad Max inom en snar framtid. Och säkert inte heller utveckla gälar som Kevin Costner gör i Waterworld. Men några saker har filmernas fiktiva framtid faktiskt rätt i. Höjda havsnivåer, extrem torka och en artificiell intelligens som redan idag både skrämmer och fascinerar.
Yeah, AI especially. It's, you know, everything. There are a lot of different threats that face countries or even the globe as a whole. But AI is one of those that we are trying to do. We're pushing the envelope on that. And it's one of those things that you may want to be careful on exactly how far you push it, because I talk about this in a lot of different war videos. As much as we have this idea in modern society, especially in the West, it's prevalent that we are evolved. We are like the pinnacle of human civilization today. The more you study history and look around today at the world, the more that it seems like we aren't really evolving. That we're the exact same as we've always been. Sometimes it even looks like we may be getting dumber. But that, we aren't progressing at that pace. And so if we're going to push something that does progress at a pace that's faster than us, we need to be very careful about the way that we do it. Så ibland lyckas man och ibland inte. Och så är det även i den verkliga världen. Och det är bland annat på de här framtidsscenarierna som vi bygger den här serien. Ja, för hur kan framtiden komma att se ut egentligen? Vi kommer att ta ett kliv framåt i tiden och den resan börjar nu. Vågar du följa med? En stor del av de framtida sannolikhetsbedömningarna visar att förändringarna i klimatet kommer att få mycket allvarliga konsekvenser. Yeah, you can study just the historical ramifications of climate change, non-human caused climate change. And this is, I don't get overtly political on the channel, but that's one of the things that's kind of interesting to me about the back and forth discussion of climate change is there seems to be this really zeroed in thing on whether or not it's human caused. I'm not totally sure that matters in the way that it's being discussed. There have been a million different, drastic temperature changes throughout history. A lot of them weren't good, and they had nothing to do with people, but they certainly could wipe out not just one species, but a lot of different species. So that's an interesting, it's interesting that part of the argument is so zeroed on to me. I Sverige kommer vi gå mot allt fler bränder, översvämningar, temperaturväxlingar och torka. Och i stora delar av övriga världen så kommer människor tvingas att fly för att överleva. Det där vet man väl, global uppvärmning, bla bla bla, isen smälter i Arktis, suck och stön, orka. Men det du kanske inte vet är att den borttynande isen kan komma att ställa till det rejält för oss i helt andra avseenden. Det här är en överblick av konflikter och hot vi som nation måste förhålla oss till nu och i framtiden. Och vi börjar med något geografiskt väldigt nära oss. För vilka säkerhetspolitiska hot innebär klimatförändringarna i Arktis?
För varje prognos man kan se så blir punkten när man kan tänka sig ett isfritt Arktis sommartid. Den kommer närmare och närmare. De här stora förändringarna som man kan se i Arktis, de får ju effekter på en lång rad följdeffekter på flera områden. Och de viktigaste det är ju då sjöfarten, alltså nya transoceana farleder öppnas. Det andra är att Arktis är väldigt resursrikt. Det finns fisk, alltså en proteinhungrig värld är väldigt intresserad av den här resursen. Och några av världens bästa fiskevatten finns uppe i Arktis. Och det är inte det enda. En stor del av världens kvarvarande olja, gas och mineraler blir nu helt plötsligt tillgängligt. Yeah, you're already starting to see this sort of geopolitical push more towards the Arctic. Det är alltså i farans riktning att man får Arktis som ett nytt konfliktområde. Den arktiska regionen är och har faktiskt länge varit ett viktigt politiskt och militärstrategiskt område. As part of man's continuing efforts to master the secrets of survival in the Arctic, the United States Army has established an unprecedented nuclear-powered Arctic Research Center. For more than 90% of Greenland is permanently frozen under a polar ice cap which covers all but a few coastal areas of the island. Det här är Grönland. Yeah, lots of green in this picture. Djupt under isen ligger något begravt. A system of 23 trenches would be dug into the ice cap. På 60-talet var det här USAs motsvarighet till Sovjetunionens Kuba. Härifrån skulle amerikanerna kunna avfyra missiler på precis samma sätt som ryssarna från Kuba. Under isen byggdes delar av den enorma tilltänkta anläggningen för att kunna bestyckas med vapen nog för att förinta Moskva flera gånger om. Men på grund av bland annat rörelser i isen och det hårda klimatet så la man ner projektet. Don't say what an absurd idea that is. You don't talk to the United States that way. Så att en nutida amerikansk president vill köpa strategiskt viktiga Grönland är inte så konstigt. Nu när klimatförändringarna gjort förhållandena mer gynnsamma. Essentially, it's a large real estate deal. It's hurting Denmark very badly because they're losing almost $700 million a year carrying it. Strategically for the United States, it would be nice. För det gäller att vara snabb med att muta in sig på den välsmakande kakan. Kakan som alla kommer att vilja ha en bit av framöver. Det som började en ny fas i den här intresset för Arktis, det kommer ungefär 2007. Vid den tidpunkten så genomför Ryssland en expedition där man planterar en titanflagga på Nordpolens botten och så filmar man det här. Det är oklart om bilderna är äkta, men hur som helst så väckte flaggsättningen på botten starka känslor i angränsande länder. Och det finns fler skäl för Ryssland att visa och markera sin närvaro i Arktis. Det råkar ju vara så att på Kolahalvön så finns då hemmabasen för den ryska Nordflottan. Och i Nordflottan så finns då de här strategiska ubåtarna baserade.
Och det här är ju en existentiell resurs för Ryssland. Det är det enda som gör att Ryssland har strategisk paritet med USA. Och det är ju väldigt centralt alltså då. Så för att kunna skydda de här resurserna så kan man nog räkna med en ganska hög grad av hänsynslöshet. Det här är någonting som Sverige och de nordiska länderna och alla andra för övrigt måste förhålla sig till. Klimatförändringarna gör ju dessutom att det skapar upp nya möjligheter för utvinning av naturresurser, tillgång till globala transportvägar och strategiska områden. Allt det här skapar nya maktintressen i området. Sverige är ju en del av Arktis. Arktis är en del av vårt närområde, skulle man kunna säga. Och om en konflikt skulle uppstå så skulle vi med allra största sannolikhet bli indragna. Yeah, I didn't really think about that. But that seems like it would be the case. If there's going to be a conflict in the region, it's at least going to be pretty close to Sweden. I'm pretty interested in what's buried under the ice of the Arctic. I talked about this a little bit earlier in the video, but the global temperature and weather patterns of the world are not the same as they've always been. And I'm extremely interested to know, would love to know what all would be found under the ice, what fossils and things of that nature. Are there any, like Göbekli Tepe? Are there any remains of a city or a town or a civilization or anything like that where the weather was not always so unforgiving there? It's a really intriguing thing to me. Så enligt framtidsscenarierna med vårt känsliga geografiska läge så finns det olika sätt de riktigt allvarliga konflikterna kan starta på. Och det man tror är att det kan gå väldigt snabbt när någonting väl händer. Och förberedelserna kan ha börjat för länge sedan. Små händelser och företeelser som sker i ett läge där man varken har fred eller krig. Ett tillstånd man kallar gråzon. En snabb och våldsam eller långsam och oidentifierbar start på en modern konflikt. Skulle det kunna vara så att morgondagens konflikt faktiskt redan börjat? That's what I was going to say. I'm not sure that we would even know until well into it that it was a major conflict. If actually, I don't want to get into it. I don't want to get demonetized for this, but that is something that I've wondered if the direction and sophistication of the world today and the geopolitical nature of everything, if we would even know that a major conflict had started before we were, halfway into it. Certainly, if historians look back, would they put the start of the conflict way before people at the time realized it was really going? I nästa avsnitt. Och vad vi ska komma ihåg är att det sker här och nu, ständigt. Vilka fientliga handlingar utsätts vi för idag? Och vad sker egentligen i skuggorna? Okay, I am all in on this. I am all in on this series. That was awesome. When the War Comes, episode 1, The Uncertain Future, that was basically just an intro, and yeah, I'm all in. So I will get the next part of this out as quickly as I can. I may record it right after the Whiskey on the Rocks Part 4 one.
later today. So we'll see. As always, like, comment, subscribe. Help me keep building the channel over here. And I'll see you all next time.